Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Extra öppet nu i december. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, tennis, badminton och squash spelar ni förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då känner ni sig hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimt Sport. Här är en liten special här inför junior-VM som startar den 26, annan dag, den 26 december 2000. Sverige går in i turneringen då. Vi har fått en speciell gäst här och en ung sån som har utvecklats bra de senaste åren. Och det är Albert Johansson. Välkommen Albert. Tack så jättemycket. Hur har den här säsongen, hur ser det ut nu? Så är det några veckor kvar innan du ska åka? Men jag tycker väl för egen del så tycker jag att jag har tagit kliv gentemot förra säsongen. Och det var väl de förhoppningarna jag gick in med liksom. Så hittills så tycker jag att det funkar bra. Kom ju in förra året och fick ju spela över 40 matcher. Där det, hade du förväntat dig att det skulle gå så fort? Nej, alltså jag hade ju förhoppningar om att jag, när jag fick vara med och träna med A-laget liksom och skulle vara en i truppen, så hade jag förhoppningar om att man skulle få spela. Sen att när jag kom in där, jag tror jag kom in, de hade spelat 8 matcher något, och sen fick jag komma in. Och att det skulle gå så fort efter det, det var väl inget jag trodde liksom. Du har ju sett mycket hockey, du har ju varit i ishallen sen, du har riktigt lite, du har ju 2 äldre bröder också, har du fått känna på lite hårdare tag då? Ja, men självklart så har man det liksom, jag har sagt det många gånger, men landhockeyn ute på gatan och sånt när man var mindre liksom, det är något som man lite har tagit med sig in nu liksom. Man var yngst och fick slåss mot storebrorsorna och så det är absolut något man har tagit med sig. De lirar fortfarande? Ja, det gör de. Gabriel har den äldsta i Kallinge, Ronneby, Division 1 och Oliver håller till i Arvika. Så de håller på. Ja, hockeyn har stor osfärd, det vet jag ju. Men det här, när du fick det här break här och fick göra himla massa matcher, vad har du för någon förklaring? Jag förstår att JRM, du åkt mycket skridskor. Vad är det mer då att stoppa till här för att få det här utvecklingen och att det började förra året? Nej, men jag vet inte, jag vill alltid försök tro på mig själv liksom, och jobba med små detaljer. Sen självklart så det är väl min skridskåkning som är min styrka. Jag har väl bara försökt spela mitt spel, och det gjorde jag väl när jag kom upp också. Liksom. Det är självklart man måste anpassa sig med spelsystem och sånt. Men annars jag har försökt spela mitt spel och tro på det jag gör. Och hittills har det lyckats ganska bra faktiskt. Jag tänker på det här med JRM till exempel. Du har åkt mycket skridskor på somrarna de sista åren. Ja, nej, men det som du säger, jag har väl inget annat val liksom, när pappa är där och jobbar så, men självklart så sen jag började köra det så har jag ju känt skillnad i min utveckling med min skridskoåkning, så det vore dumt om jag inte skulle fortsätta köra i den. Ja, det säger det, det är sagt, nu är det ju några år sedan, men det krävs 10 000 timmar för att bli en elitspelare i vilken sport det än är. Du har lagt många timmar där. Ja, men självklart. Bestämde mig ganska tidigt liksom att det var hockeyn, och som du säger, pappa har gjort en resa liksom, man har ju sett lite hur det är, och det är något man drömmer om, att man ska kunna ha hockey som sitt jobb. Så självklart så lägger man ner ett hårt jobb för att få den drömmen sann. Spelar du fotboll och sånt där också, är det någon yngre då? Ja, jag är på med innebandy och fotboll då, men slutade ganska tidigt med båda liksom, för jag kände väl då hockeyn var extra roligt då liksom, så då blev det. Den här säsongen här då, vad hade du för några tankar innan den startade? För då hade du fått mycket tid i och runt A-laget året före. Ja, nej, men jag gick väl inte in med så här jättemycket tankar och sånt än. Det var väl liksom att jag fick en lång försäsong och lägga på mig några kilon. Det var väl det som var det stora fokuset under sommaren. Sen kom jag in i den här säsongen, fick jag avsluta förra säsongen med lite powerplay, så självklart hade man ju förhoppningar om att få spela där, och till slut fick man ju chansen där också, och sen så har väl bara egentligen försökt bygga vidare på det som jag började på redan förra säsongen liksom, med mitt spel
och den biten. Och, nej, men hittills så är jag nöjd faktiskt. Mm. Det känns ju som att du har växt till dig ytterligare till den här säsongen då, det är väl rätt så naturligt kanske, men du har ju fått en hel del powerplay nu också då. Det är ju ändå Färjestad, det är ju en stor klubb på över halvan. Ja, nej, men som du säger, jag känner ju själv ute på isen liksom att jag är starkare, orkar mer gentemot förra säsongen, och sen att man får chansen i powerplay, det är grymt kul, och jag kommer göra allt för att jag ska fortsätta få spela där. Så nej. Vad är för största skillnaden när man går från junior till seniorhockey? Oj, nej, men jag skulle säga farten och spelarna är tyngre och mycket skickligare liksom. Det gäller ju att vara påslagen varje sekund, varje byte liksom, för annars så nej, men som jag säger, de går fortare ute och då kan det bli mål i baken. Mm, och det är ett JVM framför det här då, som rätt så stort. Ni samlas i Sundsvall 7 december. Och sen ska ni till Edmonton, det pratas om bubbla och det här ni ska vara i. Har du pratat med Joel, Eriksson Ek eller Brodin eller någon, hur det är att bo i den där bubblan eller? Nej, jag har faktiskt inte pratat med någon om det där. Hur det är att vara i en bubbla, men det är samma för alla lag och det är väl bara att acceptera det liksom. Och ja, men gör det bästa liksom för att få ut max på isen. Mm. Starta på det här lägret här den 7 december i Sundsvall där ni ska börja känna upp. De här killarna har du ju spelat med i tidigare juniorlandslag, så du vet ungefär vilka som dyker upp. Ja, men exakt. Det är den här årskullen. Det är en del killar som var med uppe i Övik U18 VM, så man har koll på de flesta. Nej, men det ska bli kul att samlas igen och se vad vi kan göra av den här turneringen. Och i och med att du fick det här genombrottet förra året så blir du också draftad av Detroit Red Wings. Så ni vet vart ni ska ta vägen, de flesta av er, och du vet lite om motståndare och så. Det gör liksom man. Jag har inte pratat så mycket med Detroit nu på slutet, men de kommer väl förmodligen vara där om de tillåts, jag vet inte. Så vi får se vad som händer, jag vet faktiskt inte så jättemycket. Men de har koll på dig, för att det har ju varit så med Detroit att man tog ju Zäta med Kronvall och med mera här och jättemycket Lidström, och det har varit ett svensk klubb och det är ju på väg att bli det igen lite grann. Ja, men exakt. Nej, men de har väl känt att de har lyckats bra med sina svenskar tidigare år, och nu är vi ganska många svenskar där igen, så det vore ju grymt kul om det kunde bli en del svenskar där borta igen. Svensk chefscout också där då, Håkan Andersson. Ja, exakt. Så det är mycket svenskar runt omkring och nej, men de gör ett jättebra jobb. De har killar här i Sverige som jobbar med just oss svenskar liksom, och nej, men så det funkar jättebra hittills. Niklas Kronvall, hur ofta pratar du med honom? Nej, men det blir ganska ofta. Han brukar höra av sig och ringa och skicka lite videoklips och sånt. Kan vara någon gång i veckan. Har även varit här i Karlstad och varit på is och så med mig, så man får otroligt mycket hjälp av honom, och det är ju något som man tar med sig liksom, för man lär sig mycket och det är jättebra för ens utveckling. Men han kan säga till dig då, så där som du är det för att anpassa dig till att kunna klara den amerikanska rinken med lite mindre och sådär? Nej, men förhoppningen för han är väl att han ska ge tips för att jag ska ta steg för att komma över dit och spela en vacker dag, men just nu så är det lite små tips liksom. Hur man ska gå ut mot en spelare i hörnet om man möter en mycket större spelare och lite sånt. Liksom att det gäller att vara smart och inte gå bort sig. Så det kan vara allt möjligt. Mm. Samlingen alltså 7 december här. Ni kommer vara på camp den 13. Och sen så samlas ni väl flera landslag. Ni flyger till Finland. Och vi kan berätta där hur det ser ut gången. Ja, nej, men vi samlas upp i Sundsvall och kör ett läger där en vecka. Sen så flyger vi till Helsingfors. Och därifrån så flyger vi ett plan tillsammans med Finland och Ryssland in till Edmonton då. Och sen väl i Edmonton så ja, men blir det karantän i 4 dagar eller något. Alla får singelrum. Alla ska hålla sig inne liksom. Sen så mycket mer än så vet jag inte liksom. Jag antar väl att vi får börja träna och spela någon träningsmatch och så. Det blir tv och tv-spel och grejer då under tiden. Ja, det finns risk att det flyger med ett tv-spel över som man har något att roa sig med på dagarna. Vad har du för några favoriter då? Det blir mycket FIFA nu, blir det. Det är väl i stort sett bara FIFA. Så. Jag måste fråga, vad har du för några idoler från när du växte upp och spelade? Nej, men självklart så har man ju
Peter Forsberg, Niklas Lidström, liksom det är ju riktig två... ass. Ja, men exakt. Så de har man ju kollat på liksom. Sen har jag väl inte haft så mycket mer än någon favoritspel liksom. Men det är ju klart man har kollat när man väl blev back, så då kollar man ju mycket på Ekman Larsson och Erik Karlsson och de här och försökte lära sig. Så ja, det är väl de. Men där har du blivit bra på, du löser mycket enkla lösningar. Ja, alltså det är väl som jag har sagt lite tidigare liksom, att det är dumt att stressa upp sig, för jag tror inte att det löser situationerna så mycket bättre. Så jag försöker bara hålla mig lugn och lösa dem utifrån det. Själva turneringen här då, som jag sa förut, drar igång annan dagen 20.00. Det blir en del nattmatcher, många som får gå upp för nätterna, men första matchen är 20.00 på kvällen. Perfekt på annan dagen här. Vad säger du om motståndet? Nej, men jag tror väl att det är ett JVM, och man har kollat på turneringarna tidigare liksom, och alla lag som är där har skickliga spelare och kommer göra allt för att gå långt, så varje match kommer bli tuff liksom, så det är bara att ställa in sig på det. Kanada till exempel, i Kanada, men nu har de inte den här galna publiken i ryggen heller, för där är ju juniorhockeyn nästan lika stor som seniorhockeyn. Ja, nej, men när vi var där i Edmonton och spelade Linka, så mötte vi faktiskt Kanada i finalen. Och då var det mycket folk på läktaren, och det märkte man ju liksom, så det är svårt att säga nu när det inte blir publik, men de brukar alltid ha ett bra lag, så det kommer bli tuffa matcher mot dem. Det är ert lag då, om vi säger så. Man hoppas ju härifrån då, och kanske du också, att, och jag tror du kommer få en större stor roll här när det här laget. Hur ser du på era möjligheter och ert lag? Nej, men jag tror det kommer bli bra. Bra målvakter liksom. Hugo som var med förra året, han vet vad som innebär. Sen backar som har varit med förra året, några forwards som var med liksom, så det finns spelare som har varit med, och sen är det andra spelare bakom det som är hungriga och vill göra allt liksom för att laget ska gå bra, och jag tror att vi kommer få ihop det ganska bra. Jag tänker de här spelarna som Alexander Holtz och Lucas Raymond här nu då, och William Eklund då, var det Eklund och Holtz har ju kommit som bara damm på slutet här nu då, och är med och leder Djurgården här nu, och du är med på en stor roll på festa. Det är många bra spelare i det här laget. Det är chanserna, vad säger du? Nej, men jag tror absolut att det finns bra chanser liksom. Det är som du säger, det är spelare som har gjort det riktigt bra här hemma i SHL under vintern eller, och så liksom, chanserna tror jag absolut finns där. Det handlar väl bara om att komma ihop som lag liksom, och alla får en roll som man kan acceptera, så ska det nog gå bra. Tjeckien, Ryssland och så Sverige och USA och Österrike. Det är några tungviktare i era grupper. Det kunde ju ha varit något mindre utav de här allra tuffaste. Ja, nej, men som du säger, det är bra motstånd liksom, och men om vi får alla delar på plats i vårt lag, så kommer vi också vara ett riktigt bra lag, så ja, det är väl inte så mycket mer att säga om det. Jag tror vi har bra chanser att slå alla lag i den turneringen. Alla lag kommer bo på samma hotell, eller? Det har jag faktiskt ingen aning om. Det har jag inte hört något. Men pratar du någonting? Känner du någon av ryssarna eller något sånt där? För ni har draftat lika eller något sånt? Nej, det gör jag inte. Jag alla håller sig för sig själv. Det. Ja, jag har väl bara kontakt med dem i det egna laget liksom, så ja. Vilka favoriter då, som du ser? Oj. Ja, just nu så, jag har faktiskt inte så jättebra koll på de andra lagen, men USA, Ryssland och Kanada, och de brukar alltid vara bra, så det är klart att de är där uppe. Sen skulle jag säga att vi absolut är med och slåss om medaljerna. Det här är ju en jättechans att få vara med här senast. Sverige vann det ju 7-8 år sedan nu, och där vann det ju upp och ner på hockey nästan, så att, och du är själv suttit och tittat. Hur ska det bli att glida in en sån här arena? Nej, men det ska bli jättekul liksom, som du säger. Man har ju kollat på den här turneringen tidigare, och nu är man här och ska få spela den själv, så det kommer ju vara kommer nog absolut vara lite nervöst, men framförallt jätteroligt att få spela en sån här turnering. Och det är ju inte som en lång serie det här, utan man har inte råd med för många dåliga dagar här. Nej, men som du säger, det är match på match på match liksom. Det är ett tätt spelschema, men det är det som är kul, man vill ju spela matcher och så.
Ja, det hellre spela mycket matcher än få matcher. Mm. Det har varit lite skit ett tag och jag fortfarande, men under sommaren här, du behövde ju inte åka över på någon combine och sån här massa läger fram och tillbaka. Har det varit skönt att vara hemma under sommaren kanske och träna också? Ja, men det har det. Förra sommaren blev ganska ryckig liksom. Det var combine och det var devcamp och det var hit och dit. Så det är ju klart att det är skönt att man har varit hemma en hel sommar och kunnat haft fokusen på liksom och bygga på sig muskler och inte missa massa träning. För det är klart att man gjorde det när man fick resa så pass mycket som man gjorde. Så jag tror att det här är var en nyttig sommar för mig liksom, och det har tagit med mig. Har du känt det något in i säsongen? Att det var en bra första säsong att få för dig? Ja, men det tycker jag absolut. Jag känner mig, som jag sa, att jag känner mig mycket starkare och orkar mer på isen. Och det gör ju att jag kan ta mitt spel till ytterligare en nivå. Det var ju det jag hoppades på den här säsongen, så självklart känner jag skillnad. Så de Färjestad här, när den här intervjun sen, så har det gått några matcher som då, när de då lämnar. Vad tänker du annars? Färjestad är först den här då? Nej, men jag tror det kommer gå bra liksom. Vi nu senast mot Brynäs så gjorde vi en bra match och vi är på gång uppåt i tabellen och börjar få alla bitar på plats liksom, så jag tror inte det ska vara några problem. Kommer du spela i tröja 33 också eller? Ingen aning faktiskt. Vad kommer det så att du spelar i 33 i Färjestad? Ja, det börjar väl med att jag fick det automatiskt på hockeygym i 18. Sen så, ja, jag har haft 34 innan, men det är upptaget för tillfället, så då fick man väl ta närmaste numret och då blev det 33 helt enkelt. Albert Johansson, stort lycka till här nu i Nordamerika. Tack så jättemycket. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV och Glimt Sport här på Zappa, Telia, kom hem. Ni följer oss väl också på sociala medier, Facebook, Instagram. Och missa inte, ni kan gå in på vår playkanal glimt.tv här. Det finns oerhört mycket tidigare att se här. Så att ha en bra fortsättning nu. Tack. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Extra öppet nu i december. Råums maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar ni förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt. Hockeytown. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.